När ljuset träffar våra ögon drar pupillen ihop sig på ett ögonblick. Ögat har reagerat på en förändring i omgivningen och reagerar självständigt utan att vi ens hinner tänka på det. Precis som våra ögon är hjärnan en responsiv mekanism. Den måste snabbt anpassa sig till konstant föränderliga omgivningar och svara med ett beteende. Ett beteende kan definieras som en reaktion på en stimulans i en given omgivning, miljö eller situation. Man studerar idag beteende utifrån 3 faktorer: gener, nervsystemet och omgivningen. I början av livet är vi främst genetiska organismer och våra gener fortsätter att påverka oss genom hela våra liv. Men det är nästan omöjligt att säga vilken av dessa faktorer som påverkar oss mest. Vad vi däremot vet är att omgivningen är en faktor som vi har störst kontroll över att själva förändra. Du kan inte studera en organism separat från dess omgivning. Ta en fågel till exempel. Fåglar flyger, åtminstone i den miljön vi är vana att se dem i. Men sätt en fågel i ett vakuum med en syrgasmask, då kommer den inte längre kunna flyga. För fågeln är beroende av att luft komprimeras under sina vingar för att kunna flyga. På samma sätt kan inte vi separera oss människor från den omgivning vi själva är beroende av. Idag är det vanligt att man lägger allt större vikt på genetiska faktorer. Det har ibland varit ett sätt att beskylla och ursäkta beteenden utan att behöva erkänna de faktiska missförhållandena i samhället. För genom att förskjuta problemet till en faktor som inte går att påverka så behöver vi inte förändra något. Om vi tror att vårt beteende beror på spontana inre processer som gör vad de vill, då kanske vi inte kan lösa våra problem. Det genererar en sorts passivitet och snedvrider problembilden. Förståelsen för omgivningens påverkan på individen är fundamental för att förstå vikten av hur samhället påverkar oss. För vi förstår då att ett oönskat beteende inte beror på en defekt hos den enskilde individen, utan är ett direkt resultat av systemets struktur. Detta omkullkastar våra tidigare hållna idéer om skuldbeläggning och straff för avvikande beteenden. För vem står skyldig om individens beteende är en produkt av det samhälle vi har byggt? Vem ska vi då peka finger åt? Vi har byggt ett samhälle baserat på tron att människan är konkurrenskraftig, individualistisk och självisk. Men sanningen är att vi har grundläggande mänskliga behov av samhörighet, nära kontakt, att bli älskade och accepterade för vilka vi är. Möts de behoven så får vi också ett samhälle med individer som uppmuntrar till empati och samarbete. Människans unika kapacitet för variation är fantastisk. Vi har mer social föränderlighet, fler trossystem, fler familjestrukturer och fler sätt att uppfostra barn än någon annan art på denna planet. Därför är det fullt möjligt att med beteendevetenskap i åtanke omstrukturera hela samhället från grunden. Ett samhälle fritt från fattigdom, krig och social oro är möjligt om människors behov tillgodoses och resurserna fördelas på ett intelligent sätt.